Jag heter Maria Sjöstedt och jag jobbar på Botaniska trädgården i Göteborg. Jag är med en av medarrangörerna för den här dagen, då, Hilla Millret. Och idag har vi Lars Pettersson här från Svensk dagfjärilsövervakning. Han ska berätta om fjärilar både dag och natt. Och jag vill bara ge en liten personlig anekdot om detta. Jag har ett landställe som jag är fritidshus där jag älskar att vara. Och min man för några år sedan började gå med i den här Svensk dagfjärilsövervakning och började springa omkring i hagen med fjärilshov och höll på där. Han såg för roligt, tyckte jag. Men han höll på i några år och sen så sa han, nu får du ta över, sa han. Och jag började bli mer och mer intresserad av fjärilar själv. Och så har jag hållit på i några år också. Det är så himla roligt. Det är helt fantastiskt roligt. Jag kan bara rekommendera det. Och vi hade på Botaniska 2019 en dag om ett helt år om pollination, pollinatörer och pollination. Och då var en av dagarna var Lars Pettersson och så oss, och vi var ute och tittade på fjärilar. Nu är det inte sol idag, men det var väldigt kul med exkursionen, och du berättade också om detta. Så du är då samordnare för Svensk dagfjärilsövervakning. Nu ska du få berätta vad du gör där. Ja, tack så mycket. Ja, kul att ha er här trots väder och allting. Jag heter Lars Pettersson, är från Mariestad från början, men har bott i Skåne faktiskt större delen av mitt liv nu sedan jag flyttade ner och läsa. Jag ska prata om både dag- och nattfjärilar idag. Jag har jobbat med Svensk dagfjärilsövervakning sedan 2010. Jag har haft förmånen att hålla på med detta. Och vad är då det för någonting? Jo, fjärilsövervakningen är en del av miljövakningen som Naturvårdsverket betalar för. Och det är uppbyggt med frivilliga över hela landet som räknar på ställen som de själva väljer. Vi kan hjälpa till med tips på vad man kan vara, men annars så väljer man själv. Det vi räknar är dagfjärilar, men det kan hända att vi faktiskt börjar med nattfjärilar också ganska snart. Men idag ska jag prata både om dag- och nattfjärilar faktiskt. Och innan jag glömmer det, så om det är någon som vill att jag skickar material, vi har en liten sånt välkomstpaket, så kan ni skriva upp namn och adress i den här boken. Så skickar vi med posten i nästa vecka, så kommer det lite saker från oss. Och det är faktiskt så att vi har inte fler dagfjärilsarter i Sverige än att man kan lära sig alla ganska snabbt. Jag har folk som har gått från att kunna citronfjäril i maj till att skicka mig bilder på frambenen på blåvingar i midsommar samma år. Det är ungefär så enkelt som man kan till så svårt som man kan på 2 månader. Jag kunde inte svara på de bilderna hon skickade. Men ja, som alla kan vara med. Jag tror alla tycker om dagfjärilar. Jag tror att jag träffat 2 personer någonsin som inte gör det. Så jag hoppas att inte ni lägger till på den listan. Så skriv gärna upp här om ni vill ha. Så, ja. Men vad är då en dag- och nattfjäril? Om ni har sett programmet så skrev jag att det inte bara finns påfågelöga som en vårfjäril, utan det finns även den här filuren, mindre påfågelspinnare. Och det där är då en nattfjäril. Just den där fick vi skickad som en bild till oss i förra veckan, så att de dyker upp. Den är en ganska stor krabat, någonting i den här stilen. Och grejen är att alla dagfjärilar är nära släkt med varandra, medan nattfjärilar är mera som en slask. Så en del av dem flyger på dagen, en del av dem flyger på natten. En del är nära släkt, andra är inte alls särskilt nära släkt. Medan alla de här är nära släkt med varandra. Men hur vet man då om det är en dag- eller nattfjäril? Och då finns det ett knep. Titta på antennerna. Alla dagfjärilar har en sån liten klump i spetsen av antennen. Så har den inte det, så vet ni att det är i alla fall inte en dagfjäril. Så att undrar ni någonting och kan det vara en dag- eller nattfjäril? Kolla på antennerna. Har man en klump där så är det en dagfjäril med stor sannolikhet. Men det jag tänkte prata om idag är lite grann, var finns de och varför finns de på de olika platserna? Och hur gör man om man tittar på dag- och nattfjärilar? Så här är Torbjörn Wik som går sin slinga nere i Varberg. Där håller han på och räknar dagfjärilar längs den där promenaden. Men man kan också göra så här om man håller på med nattfjärilar och sätta upp lampor som lockar till sig nattfjärilar. Så det här har ni säkert sett när man har det öppet ett fönster på sommaren, så kommer det in nattfjärilar.
Och det kan jag säga att tittar man på nätet så hittar man hundratals grupper som älskar dagfjärilar. Söker man på nattfjärilar eller moths som det heter på engelska så får man upp lika många hundra grupper som hatar nattfjärilar. Men det är helt fel, de är jättetrevliga och det kommer ni snart se. Men det är sånt här, jag tycker illa om nattfjärilar, de kommer in på sommaren när jag badar, det är läskigt och sånt. Det heter grupperna. Kolla, tro mig, de heter så. Men vill man kolla på dem själv så sätt ut starka lampor så här. Det funkar bra, de kommer dit och man kan se dem. Men för att ha något riktigt viktigt först så det hör samman med lamporna här och det hör samman med fotboll. Så jag vet inte om ni kommer ihåg det, men när det var final i Stade de France i Frankrike så satt det nattfly på Ronaldos näsa. Det såg nämligen ut så här. Där står Ronaldo och ett gammafly. Och han blev lite ledsen för att han blev skadad och fick inte vara med i finalen. Det gick bra ändå för de vann om jag minns rätt. Men han fick inte spela och det satt då ett nattfly här. Ett gammafly. Men varför gör det det? Och då får man, för att förstå det måste man titta på Stade de France ovanifrån. Och det ser ut så här. Om man då är ett gammafly, och gammaflyn de flyttar. De flyttar från Medelhavet upp till Sverige på våren. Och sen så flyttar deras avkomma söderut på hösten. Om man då kommer som ett nattfly här och flyger och så tänker man, nu är jag på väg till Sverige eller England eller någon annanstans och så är det jättestark lampa här. Då dras de dit. Och det var precis det som hade hänt. De hade haft lamporna på hela natten innan den här finalen. Så det hade landat jättemycket nattflyn där. Och sen när det satte igång så skulle de flyga iväg. Men det gick inte för att det var lampor på. Men varför händer då det? Om man filmar eller har sluten öppen och tittar på hur det ser ut så kan man se så här. Här är massor med nattflyn som försöker flyga på ett vettigt vis, men de bara snurrar runt för det är en stark lampa. Och det där vet man inte riktigt varför det händer så. Det som ligger bakom till att det händer så, man vet att de gör så. Och det finns en ganska bra förklaring som funkar ungefär. Och den går ut på detta. Det är att när nattfjärilar ska flyga någonstans så använder de sig av ljuskällor långt bort, som månen till exempel. Då kommer det parallella ljusstrålar från månen för ljuskällan är så himla långt bort. Om man då vill ta sig från en punkt till en annan så kan man hålla en vinkel mot de där ljusstrålarna. Så funkar det. Man flyger samma kurs och man flyger dit man ska. Men om man då är elak och heter Lars och ställer ut en lampa eller man har Stade de France på med alla strålkastare hela natten så blir det istället punktformigt ljus. Och vad händer då om man är nattfjäril och vill ta sig med sin raka kurs mot ljusstrålarna som man tror är parallella, men det är de inte. Då händer det där istället. Så att det som händer när nattfjärilar kommer till punktformigt ljus är att de försöker hålla en rak kurs, men det kan de inte. Så dras de in till ljuskällan istället. Så, det som hade hänt var att det hade dragits ner jättemycket gammaflyn till Stade de France och där satt de. Och när de skulle flyga därifrån så kunde de inte det för det var så starkt ljus så de flög bara runt där de var. Och lite take home message från detta, eller lärdomar då, är att nattfjärilar lockas till ljus. Det här var på sommaren, det är jättemycket nattfjärilar då. En starkare lampa är mycket bättre än en svag. För att man ska ju lura dem jämfört med fullmånen. Men är det fullmåne, då är det faktiskt mycket svårare att lura dem. För att då har man starkt ljus som ger dem rätt information. Det är lättare att fånga nattfjärilar när det är varmt. Och också att de dyker upp lite varstans. Så skulle vi sätta ut en lampa här och ha helt svart så skulle vi få massor med nattfjärilar. Och de flyger även när det är blött ute. Men det finns även andra kluriga sätt att fånga nattfjärilar som ni snart ska se. Och det är lätt att tro att de är fula och konstiga och gråa allihopa. Tittar man närmare på dem så har de jättemycket färger och väldigt snygga faktiskt. Och det som är bra också är att många av de här arterna finns på olika ställen i Europa. Så att en bestämningsbok som funkar i Storbritannien funkar jättebra i Sverige också.
Det är bara en handfull arter som inte finns i en bok som är gjord för England. Och som ni snart kommer att se att så är det faktiskt så att för 2 år sedan hade det här varit jättejobbigt att lära sig. Men jag kommer snart förklara att nu senast, ja, från i fjol ungefär, så är det faktiskt så att alla kan lära sig de här jätteenkelt med teknikens hjälp. Jag ska visa varför snart. Och det är inte bara så att det finns nattfjärilar överallt, utan det finns också ett helt gäng dagfjärilar som faktiskt finns över hela Europa. Och det här är några av de som är vanligast i Västra Götaland faktiskt. Och här är det några sådana här usual suspects som citronfjäril och påfågelöga. Här är en blåvinge, för blåvingar är oftast viktigt att titta på undersidan av vingarna för att känna igen dem. Nässelfjäril, här har vi rapsfjärilen som man brukar kalla vita fjärilar eller kålfjärilar eller så. Allihopa äter upp ens kålplantor i trädgården. Det finns kålfjäril, det finns rovfjäril, det finns rapsfjäril. Den där är den vanligaste av allihopa. Och den är jätteenkel att känna igen om man tittar på att den har mörka sådana här vingribbor på undersidan. Så på engelska heter den faktiskt green veined white, så att den har mörkgrön pudrade ribbor här. Så att ser man en vit fjäril som har sådana här trädmönster på undersidan, då är det en rapsfjäril. Så finns det också sådana här krummelurer som den här, en mindre tåtelsmygare. Den ser nästan ut som ett nattfly. Men hur var det nu igen? Nattfly eller nattfjäril eller dagfjäril? Vad var det man kände igen på? Jo, antennerna. Så här har vi påfågelögats antenn, en klubba. Och här har vi mindre tåtelsmygen, också en sån klump i spetsen. Så tänk på antennerna, hur de ser ut. Men en annan viktig sak när det gäller fjärilar som skiljer dem rätt mycket från andra grupper, det är att det är superviktigt att tänka på att nattfjärilarna lever nära sina växter och i samspel med sina växter. För de har larver som käkar upp växter. Vissa av de här arterna är väldigt, väldigt kräsna och äter bara en enda växt, medan andra, som rapsfjärilen till exempel, den kan äta alla möjliga kolväxter. Så beroende på om det är en sån som bara äter, som har larver som bara äter en växt, eller om det är en som äter alla möjliga, så har de lite olika krav. Men vill man gynna påfågelöga i sin trädgård, då går det inte bara att sätta ut nektarväxter eller en fjärilsbusk eller sådär. De vuxna fjärilarna kommer dit, äter och blir glada. Men larverna måste ha någonstans att äta också. Och larverna måste ha nässlor. Så vill man föda upp nässelfjärilar eller påfågelögen eller tistelfjärilar för den delen i sin trädgård, då behöver man ha nässlor. För att det är så lätt att glömma att för pollinatörer så tänker man att ja, men bin tycker om att ha någonstans att gräva in, gräva i grus och göra ett bo eller så här, eller lägga någon annanstans i någon hålighet. Så tänker man att resurserna för pollinatörer, det är liksom alltid blommor med nektar. Men för fjärilar, både dag- och nattfjärilar, så måste man tänka på både den vuxna fjärilen och på larven. Utan att man har både någon mat för vuxna och för larven så funkar det inte. Man måste ha båda delar. Så tänkte jag faktiskt ta er på en liten tur bland de olika nattfjärilarna som vi har i Sverige. Så ni får se lite grann hur det skiljer sig åt. Och först har vi en lurvig fjäril som man får vara uppe sent på natten för att se. Förut hette den björnspinnare bara, nu heter den brun björnspinnare. Vi har ungefär 40 sådana arter i Sverige. Men den här är den allra vanligaste. Den kommer upp, dyka upp i trädgårdar från ja, ganska snart, om några veckor nu och sen under stor del av sommaren. Så har vi några lite mer primitiva saker som den här filuren. Den brukar man faktiskt inte se den vuxna fjärilen så ofta, utan snarare larven. Larven ser ut som en, ja, stor som en prinskorv och ser ut ungefär som en prinskorv också. Ut och kryper så här års. Den heter större träfjäril eller allmän trädödare och allt möjligt sånt där. Den här larven som lever i flera år och sen så flyger den ut och är ganska stor fjäril som flyger runt. Så finns det en liten grupp som är ganska nära släkt med björnspinnarna som heter sikelvingar. Och det är för att deras vingar har en sån liten krok så här. Det är en vanlig art som heter ockragul sikelvinge.
Kan ju säga det som en liten parentes att en av de mest, jag ska inte säga misslyckade, men felinriktade satsningarna i svensk litteratur någonsin var en man som hette Bertil Gulander som skrev jättefina böcker om Nordens nattflyn och Nordens dagfjärilar och Nordens svärmar och spinnare. Det här hör till gruppen svärmar och spinnare, den här. Väldigt fin bok från sent 60-tal, tidigt 70-tal. Där han avbildat alla de här arterna. Så jag tänker en bok så här stor, ganska tunn, men massor med bilder på alla nattflyn som är i Sverige. Tryckte en enorm mängd, väldigt fina illustrationer. Men målgruppen var ganska begränsad kan man säga. Så att den där boken såg man under 80-talet såg man till allt lägre och lägre och lägre, lägre priser på bokrean. Till slut så var den väl slutsåld. Men nu har folk kommit på igen att den är en himla bra bok. Så de kan man faktiskt hitta. Och nu är de dyra igen. Men de gick från att, ja, de kostade liksom 5 kronor på slutet. Men himla bra. Och där kan man se sådana här arter som sikelvingen. Så hittar ni Bertil Gulanders böcker så köp dem. Mätarna är en annan trevlig grupp. Många av de här ser ut som dagfjärilar. Men de är lite sladdrigare vingar och just den här har antenner som ser ut som fjädrar. En del har som ser ut som en liten tråd. De är mycket vekare när de flyger än vad en dagfjäril är. Och som sagt, de har inte den här antennen med en klump i spetsen. En väldigt vanlig sån här fjäril som finns här i Västsverige heter sotmätare. Den är nästan helt svart och sen har en vit kant i utkanten av framvingen. Den har jag trott var en dagfjäril i flera år innan jag kom på att man ska titta på antennen. Mätare. Och varför heter de mätare då? Jo, det är lite lurigt. Det är nämligen så att larverna till de här, de har inte så många ben. Så när de ska ta sig fram så har de ben i framänden och i bakänden av kroppen. Så måste de gå så här så att de mäter sig fram. Så här. Så att därför heter de mätare, den här gruppen. Här är en annan ganska primitiv liten grupp som heter rotfjärilar. Den här heter kamspröta rotfjäril. Det finns en annan fjäril som heter humlerotfjäril där hannarna är silverfärgade och honorna är gula. De flyger nu strax. De tror man är en av anledningarna till att man säger att det finns älvor. För när hannarna flyger och ser ut som sånt vitt skimmer som flyger precis i skymningen så var det förmodligen humlerotfjärilar man såg. Om det inte var älvor. Ädelspinnare är de, ska man säga, riktiga spinnarna. De är väldigt lurviga, som den här klöverspinnaren här. Har också ganska håriga och lurviga larver. Fina och ganska stora. Tofsspinnare, också en sån här lurvig sak. Det här är barrskogsnunna eller nunna. Den kan äta upp jättemycket barrskog. Så man kan ha väldigt stora angrepp av den gran och tallskog. Och så kommer vi till den största gruppen då, nattflyn. Och kan ju säga det som parentes också, att om man börjar översätta namn på det här från Google till exempel, så kommer de säga att allting är malar. För att moth, som det heter på engelska, översätts i Google till mal. Fast moth på engelska betyder nattfjäril. Så mal är liksom bara en grupp och en ganska liten grupp. Pyttefjärilar. Klädesmal till exempel, den som äter upp era yllekoftor om ni har otur. Och den är inte alls särskilt vanlig. Jag vet fjärilsamrar som ville få tag på den till sin samling som skickade runt en angripen yllemössa i kuvert mellan sig själva så alla skulle få varsin fin klädesmal till samlingen. Så de är inte vanliga. De är så ovanliga så att fjärilsamrar skinkar yllemössor. Så då förstår ni hur ovanliga de är. Det här är i alla fall ett nattfly. Nattfly är inte så här stora. Den här är ungefär så stor. Men en kul sak med nattflyn är att de har liksom ett helt gäng sådana här teckningar som går igen mer eller mindre hos olika arter. De är små, ganska lurviga, flyger väldigt snabbt. Så gammaflyt på Ronaldos näsa var en slags nattfly. Man ser lite pilteckningar här, lite som en njurfläck här, en ring här och en tagg här. Och det är faktiskt så att de där kommer åter hos jättemånga av dem. Det här är från Gulander då, 71, där han
faktiskt använt ett spårjordfly för att visa hur många sådana teckningar som kommer åter. Och lär man sig lite av de där strukturerna så kan man liksom tänka att ja, men det här skulle nog kunna vara ett nattfly. För de kan bli av med nästan allting, men kanske bara ha en sån tagg kvar. Eller de har blivit av med allting och har bara en sån njurfläck kvar. Men små och lite lurviga. Tandspinnare, det heter de för att de har en liten grej som krokar ihop fram bakvingen. Rätt fina saker som flyger mitt på sommaren. Och så har vi den här som vi såg i början. Mindre påfågelspinnare, de flyger precis nu. Jättefin fjäril som flyger både i, ja, lite grann i, på dagen, men framförallt i skymningen. Stora och snygga. Är man ute i en bokskog i Skåne så finns en släkting till den här som heter nagelspinnare. Som ser ut som en gul sak som flyger 3 meter upp i vansinnig fart. Eller gulbrun sak i racerfart. Och så finns den här gruppen svärmare som är väldigt snygga. Rätt stora saker. Kroppen ser ut som en cylinder. De flyger nästan som kolibris så att de kan stå still i luften framför en kaprifol, skicka in sin snabel och suga nektar. Så de här är bland de största vi har ute och flyger. Och här har vi återigen en sån med påfågelteckning. Den här heter videsvärmaren här. Och det har de ofta för att skrämma bort fåglar som kan flaxa fram dem där och skrämma en fågel. Och man kan hitta nattfjärilar på lite olika vis. Det här är en fälla som britterna har tagit fram som är ganska praktisk. Förutom att glödlampor är på väg att fasas ut. Men starkare ljus är bättre än svagare ljus. Det här är en alldeles ny sak som har kommit från Holland. Där man faktiskt kan ha en egen fälla som bara är en liten powerbank här. En hink, en tratt och sen en liten grej med dioder på som lyser. Och den där, den lockar inte jättemycket, men den lockar helt okej. Och det enkla är att den väger ingenting. När jag har jobbat med sån här så får man ha denna, men man måste också ha 220 volt. Så att det som man inte ser här är att det hör till ett elaggregat som man också måste få fram på något vis. Så då tycker jag mycket bättre med en liten powerbank. Men man kan göra på annat vis också. Så man kan göra så här. För att, förutom just nu, när inte det här funkar, så alla andra delar av året så funkar faktiskt det att blanda ihop rödvin och strösocker i lika delar. Så doppar man en vettixduk eller en tvättduk i det, eller ändå enklare så kan man klippa upp flagglina i bomull och doppa i den här blandningen. Hänger man upp den så luktar det som rutten frukt. Och rutten frukt använder de här som bränsle. Så att hänger man upp detta så kan jag garantera er att förutom getingar så kommer det även komma nattfjärilar dit och käka. Funkar otroligt bra på amiraler också. Och bilden i början på vår största nattfjäril, blått ordensfly, sitter faktiskt på ett sånt här vinsnöre här och käkar. Så det är jätteenkelt att göra och man kan ha det lite grann som när man fiskar eller fångar kräfter eller sådär, att man hänger ut sådana trådar längs en promenad så går man där och tittar med ficklampa så sitter de och käkar. Så gör man en god gärning också för de stackars hungriga djuren. Det finns massor med bra bestämningsböcker. Det här är bara några av dem. Jag skulle säga att ju mer böcker desto bättre för att alla har lite olika betoning. Det här är några av dem som jag tycker är jättetrevliga. Men som jag sa nyss så från och med i fjol och nu så kan egentligen alla bli jätteduktiga på det här. För att nu är det fusk på gång. För nu har både Norge och Holland gjort appar som gör det här åt en. Och det funkar inte bara med nattfjäril utan funkar faktiskt med andra saker också. Man kan prova med blomflugor. Särskilt den här artsoraklet är för norska arter framförallt men funkar i Sverige. OBS Identify som den holländska heter. Båda de här finns för både Android och iPhone. Här tar man en bild av det man undrar och sen så säger den hyfsat säkert vad det är. Och det är jag har själv hållit på med nattfjäril sedan någonstans 1983 tror jag, när jag tyckte att det var för tråkigt att skåda fågel mitt på sommaren. Jag har lagt ner rätt mycket tid på att lära mig nattfjärilar. Nu kan man ta en bild och så säger den bing, det här är det.
Och jag tror ju att det kommer inte folk göra jämt och ständigt. Utan när man lärt sig att det här är ett åkerjordfly, då kommer man vara nöjd med det och inte gå ut med mobilen med en gång. Men det är en otrolig hjälp faktiskt att använda detta. Så att ladda ner dem. Jag skulle, i Göteborg skulle jag nog framförallt säga Obs Identify. Använd den på så mycket ni kan och de kommer bara bli bättre. Och jag kommer att bli mer och mer onödig. Nej, det tror jag inte. Men ja, de är jättebra. Använd dem. Men det här om nattfjärilar då. Hur räknar man dagfjärilar? Det är ju det jag håller på mest med. Metoden som vi gör är någonting som mannen här tänkte ut. Ernie Pollard i Storbritannien. Han ville ha räkningar som liksom var systematiska så de funkade mellan olika platser. Så man kunde jämföra med vad jag räknar nere i Lund, med vad Solveig räknar upp i Virsbo eller Torbjörn Wik där i Varberg eller någon annan. Så att det skulle bli jämförbart. Och gör alla då på hyfsat samma vis så är det jämförbart både mellan olika ställen och över tid. Och det gör att man både kan se hur det ändrar sig i utbredning och också hur det ändrar sig i antal. För om man inte gör på samma vis så skulle det kunna vara så att jag bara rapporterar de allra roligaste grejerna. Medan Solveig kanske är jättenoga och rapporterar allt hon ser. Så då blir det inte jämförbart. Men om man har samma metod så funkar det ju. Ja. Ja. Och så här såg det ut då på den första slingan någonsin som Ernie hittade på. Det är i Monk's Wood i Storbritannien. Han började gå här. Så tänkte han att man går en lugn promenad här. Så räknar man det som är 2,5 meter åt vardera sidan så här. 5 meter fram och 5 meter upp. Och då har man så att man behöver inte bekymra sig om saker och ting som är jättelångt bort. Utan man tittar på de här. Är det någonting konstigt så stannar man och tittar på det och sen fortsätter man. Så man går sin sån lilla promenad. Första fjärilen någonsin på en sån här slinga var en påfågelöge här i maj 1975. Där ungefär. Man går sin lilla promenad på det viset och det ska vara på sommaren när de flyger. Annars är det lite meningslöst. Det ska vara regelbundet helst. Så är man ute varannan vecka eller en gång i månaden eller så funkar det jättebra. Det ska vara soligt så att de helst flyger. Det ska vara varmt. Är det varmare så flyger de mer. Och det ska inte vara för blåsigt. Och det är typ mitt på dagen är bäst. Och gör man det då så kan man få fram sådana här saker. Så det här är hur det går för nässelfjäril i Sverige. Och det kan ju se tråkigt ut med en kurva med saker upp och ner. Men om man säger att vi börjar med hur mycket det fanns här startåret 2010. Om vi säger att det var 100% och det startåret. Så kan man se att med nästan 100% säkerhet så var det nästan 2,5 gånger så många nästa år. Och sen så kraschade de ner och var inte alls särskilt många. 2016 igen så var de vanliga, gick ner och sen var de vanliga här igen. Och det där är tack vare att man vägt samman hur alla som räknar fjärilar, hur mycket de har sett och hur pass det har ändrat sig på de olika ställena. Så är det så att några ställen går ner och andra går upp, då blir man mer osäker. Om många är på gör samma trend så går det åt samma håll. Så att för en art som den här som vi har sett på nästan 1000 lokaler så blir man väldigt säker på hur det går för en olika år. Så kan man också göra så att man tittar på åtgärder för hur man kan hjälpa naturen och använda fjärilsräkningen för det. Så här uppe i fjärilslandskapet vid Jämtkrogen på gränsen mellan Jämtland och Medelpad. Och här håller de på och ska hjälpa den här nattfjärilen som vi faktiskt också räknar. Den kallas för bastardsvärmare. Det här är en smalsprötad bastardsvärmare. Den finns här men inte på många andra platser. Och här vill de veta om grejerna de gör, om de hjälper dem eller inte. Så det man gör då är att man lägger en sån här promenad och ser hur mycket det är före man gör saker och hur mycket det är efter. Så kan man också se saker som ändrar sig över tiden. Sorgmantel är säkert många här som har sett i fjol, kanske även i år. Den här arten
kommer vissa år. Förra året så kom den in i enorma mängder. Nu ska vi se om ljuset här visar det. Det här är ett vanligt år. Det här är hösten 2021. Så att det här kom in enorma mängder från norra Finland och så spred sig ner här. Och det händer ibland och det är nästan alltid fjärilsövervakare som har sett det här. Så som mest var det någon som såg 500 stycken på ett och samma ställe. De kom in över havet från Finland och spred sig ner över landet. Så ett tag var det här den vanligaste fjärilen på Facebook i Sverige. Ja, så det vi gör är att vi räknar dels sådana här punkter. Som vi säger, man har en mittpunkt som man går runt och räknar. Kan man ha en trädgård till exempel, så räknar man där i en kvart. Och det finns de som har en, på en äng eller man kan ha en glänta i skogen eller så. Eller så kan man ha en sån här slinga som jag sa. Och det är en promenad som man går i långsam tid, långsam takt. Man kan dela upp den i olika bitar och man går i olika naturtyper. Man går i lugn promenadtakt. Och så gott man kan så ser man vilka arter det är och hur många av varje. Så tänker man sig som en sån liten yta eller kub runt om sig som man vandrar i. Så ser man vilka fjärilar som finns där. Jag skulle säga att en slinga, så en medelslinga i Sverige så ser man kanske 16 arter på ett år. En punkt ser man kanske 12 arter eller något sånt. Och som jag sa så... Det ska vara bra väder, det är sommarhalvåret, det ska vara mitt på dagen. Det ska inte regna, det ska inte blåsa för mycket. Det ska helst vara soligt. Är det möjligt måste det vara lite varmare. Vad finns här i Västsverige då? Här finns en jättebra fjärilsbok som ni faktiskt kan få gratis från Länsstyrelsen. Och om ni skriver upp er i den där boken som jag skickade ut, denna boken, så har vi faktiskt fått ett gäng sådana böcker från Länsstyrelsen som vi kan skicka till er som vill ha. Så det är en gratis liten bok som de har. Annat som händer i Västsverige. Här är de tre vanligaste fjärilarna i Västsverige. Och här har jag faktiskt ritat in hur det går för dem i Västsverige som en röd eller magentafärgad linje och en streckad linje för hur det går för dem i Sverige. Så tredje vanligaste fjärilen i Västsverige är rapsfjärilen och den ligger ganska stabilt. Går kanske lite grann neråt men ganska stabilt. Citronfjäril. Både i Sverige och i Västsverige så går det faktiskt bra för den. Den har ökat sedan vi började. Så den är en av vinnarna just nu. Vanligaste fjärilen är luckgräsfjäril. Länge gick det bättre i Västsverige än i resten av Sverige. Men den har haft problem för den tycker inte om torka. Så nu har det gått dåligt för den med ett par år. Så vi får kanske vänta en 5 år till innan det går bra för den igen. Men jag skulle säga det att en väldigt rolig sak som jag skulle tro alla som håller på med fjärilsövervakning håller med om är att man hittar saker man inte väntar sig. Så här är ett par arter som finns i Västsverige som man väl nästan trodde var borta. Kattundvisslare som är en sån här liten, nästan så att den ser ut som en nattfjäril. Som flyger här i kusttrakter längs med Vänern. Svartfläckig blåvinge som är en väldigt stor blåvinge som man trodde var utdöd i Västsverige. Men som de hittade i Falköpingstrakten och som har haft sina bästa förekomster i Sverige där under lång tid nu. Och det här är andra sådana filurer vi kan hitta i Västsverige. Här har vi just den humlerotfjärilen som man tror kan vara älvor. Så honan ser ut så här, hannen är alldeles silverfärgad. Och här har vi lindsvärmare som är en art som flyger nu, som är stor och väldigt snyggt tecknad. Så för att runda av, det som vi håller på med just nu, som man kan få i sin brevlåda. Vi håller på att jobba med årsrapporten för 2021 och den för 2020 ska skickas ut precis. Så den kan man få. Vi håller på att jobba med underlätta rapportering. Så vi har en fjärilsapp som heter Butterfly Count som är översatt till svenska som kommer att bli ändå mera på svenska strax. Och där är faktiskt den här ena av artbestämningsapparna inbyggd så att den här har den holländska Obs Identify inbyggd i sig. Så om man räknar nattfjärilar med den appen så kan man artbestämma dem direkt faktiskt.
Vi har också gjort så att man har integrerat våra OBSar med Artportalen och Artfakta. Så här är Lidköpings kommun och en kombination av både vanliga OBSar på Artportalen och fjärilsövervakningens OBSar. Så nu kan man se alltihopa där. Och allra sist då, så håller vi precis på att prova ett nytt övervakningsprogram som ska hålla på med pollinatörer. Här jobbar vi faktiskt med nattfjärilar också. Och det här ska vi se hur det funkar och hur man kan se hur det går för pollinatörer lite mer i allmänhet. Så det är en sak vi håller på med. Och där tackar jag för mig. Det var några av de fotograferna som är med här och några av de som jobbar tillsammans med. Så, tack så mycket. Nu gissar jag att det finns en hel del frågor som ni har till Lars Pettersson. Ett ögonblick så kommer jag med mikrofonen här. Du nämnde ju det här med klumpen på antennen på dagfjärilarna. Vad har de den till? Vad finns i den? Bra fråga. Jag tror att det är nog luktorgan där också. Det är bara att den är mer ansamlad på det viset. Så att den har en sån struktur. Jag vet inte riktigt om den är... om det hänger kvar som en struktur som de liksom rävt nedärvt eller om den är bättre eller någonting annat. Men den är så att alla har den. Det finns en del nattfjärilar som har det också. Men saknas den så vet man att det inte är en dagfjäril i alla fall. Så att, det är oftast det som är problemet. Är det här, om man hittar en mätare som ser ut som en dagfjäril, är det eller inte? Och då ser man antennerna ser ut som en fjäder så här, eller den ser ut som en tråd bara, så vet man att den ser ut som en dagfjäril, men det är den inte. Så att, men vad de gör, jag skulle tro att de är antenner på sitt eget lilla vis. Har vi fler frågor? De är väldigt färggranna, en del nattfjärilar. Varför är de redan och gömmer sig på dagen då? Vilka fåglar jagar de på natten när de visar sina färger? På natten så är det väl, då syns det ju inte så mycket av färgerna. Som den vidsvärmaren där som hade de stora ringarna. Det är väl mer om någon fågel hittar dem där de sitter på dagen så kan de fälla upp dem så här. På natten så är stora faran för dem, framförallt fladdermöss skulle jag säga. Så fladdermöss på natten och... Ja, nattskärer kan ju jaga dem på natten, men det är nog inte så många. Stora problemet för fjärilar är väl egentligen, skulle jag säga, parasitsteklar. Så är det de som är riktiga faran för de flesta fjärilar. Om man är en bäddnätfjäril så kan honan ha 400 ägg. Men av dem så försvinner liksom 93% ett normalt år för att de flesta av dem blir parasiterade. Så att, och en del av de här arterna som det går jättebra för i Sverige just nu, som har kommit in ganska nyss, som kartfjäril går ganska bra för i Västra Götaland, och säljskimmerfjäril är en sån stor vacker fjäril som har gått jättebra för. Det är ofta så att de har kommit bort från sina fiender som har liksom koloniserat ett nytt land där inte parasitsteklarna finns. Då kan det gå otroligt bra för dem ända tills fienderna hinner i kapp. Men fienderna kan ju inte komma före, för de måste ha någonting att äta. Så att, där ser man ett sånt samspel. Men jag skulle säga att på natten så ser man inte de färgerna. Och vad de använder dem till annars. De ser ju inte samma saker som vi gör. Och det kan ju också hända att en del av de här teckningarna kanske syns i UV. Och jag vet inte hur mycket ljus man behöver ha för att se dem heller. Så att man får ju försöka se det med deras syn. En del är säkert skrämmande, men de lär ju ha en funktion, absolut. En del av dem har ju för att kamouflera sig, men, och en del har för att skrämmas direkt. Det finns säkert fler frågor, men jag skulle vilja sticka emellan här bara och passa på att säga 2019, som jag nämnde i början när vi hade det här året om pollination på botaniska. Då hände det någonting helt fantastiskt. För mig, det var en enorm upplevelse, jag tror många av er kanske också lade märke till det, det var ju invasion utav tistelfjärilar. Minns ni detta? Det var tistelfjärilar överallt.
Och det här var ju så intressant. Var kommer de ifrån? Och de kom ända upp långt upp i norra Sverige. Och man brukar se enstaka, men det var galet mycket. Och de flyger från Marocko. Och då undrar man, flyger de hela vägen från Marocko hit? Och hur går det här till? Vill du berätta? Ja, de kan göra det. En del kan flyga hela vägen. För att det kan man se. Man kan se var de har vuxit upp med om man analyserar hur de är uppbyggda så kan man se var de kommer ifrån. Så en del har kommit hela vägen. Ofta är det så att de flyger en bit, lägger ägg där, så flyger nästa generation vidare. Så de tar det ofta i två steg från Medelhavet upp. Så att jag hade ju lite föraningar om att det skulle komma mycket 2019. För jag hade hört från kollegor som var på Cypern och på Kreta att i mars så hade det kommit jättemycket fjärilar från havet, från Israel så här, och flugit in. Så kommit mycket tistelfjärilar. Ofta så stannar de bara då i Medelhavsregionen och flyger inte vidare. Men så tänkte man att ja, vi får se hur det går det här året. Så var det faktiskt i mitten på maj, ja, nästan så här års, som en som heter Rosita Brolin från Gotland hörde av sig. Hon hade varit ute på sin fjärilspunkt som hon räknade då. Och på den så sa hon att det hade kommit orangea fjärilar på 10 meters höjd. Och bara massor av dem har flugit full fart mot nordväst. Och vad kan det vara? Jag kunde inte se vad det var, för de var så högt upp. Och då förstod jag att då var de här. Och då hade de liksom kommit vidare. För det var en generationstid ungefär från när de såg dem där nere. Så då har de kommit hit och flyttade vidare. Men det har inte hänt så. Senaste gången innan var 2009 och före det var 2007. Men det har aldrig varit så mycket som det var då. Så det var, det var galet mycket. Ja. Och länge trodde man väl också att de flyger och sen dör de och så kommer det nya. Ja. Men så var det ju inte. Nej, man hade i början av 2000-talet så var det fortfarande någonting som kallas för råttfångaren från Hamen-hypotesen. Att det var så fint uppe i norr så fjärilarna flög upp dit och dog. Det känns som en ganska dum förklaring sådär. Man visste att både amiral och tistelfjäril klarar inte minusgrader. Så man visste att flyger de upp hit så ja, det kan de inte klara när det blir vinter. Så att man tänkte att de flyger upp hit och dör. Men då var det faktiskt... ska se hur mycket tid har jag. Jag har tid. Men då var det faktiskt så att det var några i Lund. Susanne Åkesson och Oskar Brattström som tänkte att det där får vi titta på. Hur ska vi veta om amiraler... på våren och hösten, var kommer de ifrån egentligen? Och då var det så att det finns en metod som man använder för att se om folk fuskar med jordgubbar. Så om ni åker ut nu och så ser ni att jordgubbar från Finnerödja kommer att handla. Så tänker ni, men det är rätt kallt i liksom norra Skaraborg så här års. Finns det jordgubbar i Finnerödja nu? Nej, knappast. Och då har Jordbruksverket så att de använder någonting som kallas för stabila isotoper. Där man till exempel kan kolla om de här är växthusodlade i Belgien eller någon annanstans. Stabila isotoper är så att sammansättningen av syre och väte till exempel, det är lite annorlunda hur de isotoperna är här jämfört med i Belgien till exempel. Så det finns variation på olika platser. Och det blir som ett fingeravtryck i växter. Och för de som äter växter så fortsätter det fingeravtrycket över djuren. Så det använder Jordbruksverket för att se att haha, det här är inte Finnerödja, det är Belgien. Eller haha, det här är Polen eller något annat. Och det som Susanne och Oskar då gjorde var att de använde det här och analyserade amiralfjärilar på våren och på hösten. Och då kunde de se att fjärilarna på våren, de kom söderifrån. Och på hösten i Skåne till exempel, eller i norra Tyskland, så var det en sån från norra Sverige som hade kommit ner. Så de flyttar upp på våren, lägger ägg och så nästa generation flyttar söderut. Så att det är inte alls bara att de flyger upp och dör, utan de lägger ägg där och så flyger nästa generation söderut. Och det där är jättelönsamt. Gammaflyt på Ronaldos näsa är också en flyttande fjäril. Det flyttar ut 6-7 gånger så många från Sverige varje år som det flyttar hit. Så det är ju väldigt lönsamt. Så att jämfört med, och de klarar för den delen inte varma somrarna nere i Medelhavet. Så att det är så det funkar att vara en flyttande fjäril. Tack så hemskt mycket. Är det någon mer som vill ställa en fråga? Åsle? Dagfjärilar lägger sina ägg på växter för att larverna ska äta på bladen. Men hur är det så med nattfjärilar också? De allra flesta, ja. Det finns några andra som... Det finns faktiskt, inte här, men om ni är i Upplandskusten så finns det vampyrfly. Det får ni akta er för. Yes.
Men de flesta, men jag tror att larverna av vampyrfly äter nog också växter, skulle jag tro. Men nästan alla äter växter. Så, och de är väldigt nära knutna till sina växter. Och man glömmer lätt bort det. Så de är högt specifika de också då? Alltså, ja, vissa kan gå på många olika växter. Andra är jättespecifika. Så det varierar mellan arter. Men både dag- och nattfjärilar är... Man blir nästan av nöd. Man måste nästan ha liksom botaniskt perspektiv för att tänka på fjärilar. Varför finns de här och varför finns de inte här? För utan nässlor har man inte nässelfjärilar. Eller påfågelögon. Eller tistelfjärilar. Ja, om vi nu inte har fler frågor så skulle jag vilja säga bara en kort grej. Det var ju tänkt att det skulle vara lite fjärilspaning, men det är inte väder för det. Det är inga fjärilar ute. Så tyvärr blir det inte det denna gången. Och jag vill påminna om boken som han ville jag skulle gå runt med. Om det är någon som vill vara med i Svensk Dagfjärils övervakning så kan man gärna skriva in era. Bara kapandes kommer med boken. Eller bara skriva upp och få lite mer information. Man lovar inte att man är med alls, utan man får liksom en årsrapport, en liten burk som man kan fotografera fjärilar i och lite allmänna tips så där. Så att man lovar ingenting. Men, och klistermärken. Och klistermärken. Alla klistermärken, alla år sitter uppe hos oss. Ja, ja, okej. Okay. Men du hade en avslutande fråga. Mm. Käkar de nektar också, någon som flyger på nätterna? Vad sa du? De som är nattkärlar, käkar de nektar också? Jajamän, det är därför det funkar jättebra med strösocker och rödvin, för att det är liksom sockerhaltigt. Och samma sak. Ja, precis. Tack. Tack så mycket. Då tackar vi Lars. Ja, tack så mycket.